Okej, det här nu är uppgift 8. Så jag skriver jag så. Vad säger den? Amanda, Niklas och Ture i uppgift 7 är 100 år tillsammans. Så har vi Amanda är x, Niklas är 2x, Ture är x och därmed 4. Tillsammans är de 100 år. Skriv en ekvation till denna situation. Det har jag gjort redan i A. Men om jag kan förenkla det så har jag 4x och därmed 4 är lika med 100. Kan man skriva där. I B, läs ekvationen och bestäm hur gamla de är. Så har jag 4x och därmed 4 är lika med 100. Jag börjar med addition och subtraktion. Jag vill inte ha plus 4 där, så subtraherar jag med 4 båda led då. Kom ihåg det. Så den här är 0 nu, så har jag 4x är lika med 94, 96. Tänk på det. Tänkte på 4 direkt, så säger man 94. Okej? Och då vill jag inte ha 4, så motsatsen till multiplikation är division, så dividerar jag båda led med 4. Så nu har jag x bara kvar där, och sen har jag 2. Och sen 16, 24. Vem är 24? Amanda är 24. Niklas är 2 gånger så gammal. Så 2 gånger 24, så har vi 48. Ture som är 24, 4 år ålder. Det är 28. Om vi räknar allting den här nu då. 80. Och sen 16 plus 4 är 20. Så blir det 100 år tillsammans. Jag ska skriva år också här allihopa.